Jag förstår inte riktigt den här heller. Den som folk säger att den ska åka upp när man ramlar då. Hur vet den att jag ramlar? Så den cykeln har jag aldrig använt, men när jag gick in och handlade den så fick man en hjälm på köpet. Men det här är ingen vanlig hjälm. Men det är bara nacken den täcker, så tänk om jag slår upp huvudet. Spräcker jag hjärnan. Är det ens, kan man ens lita på en sån här hjälm? Nej, men vad? Det här kan ju inte vara på riktigt. Nej men gud, det här är sjukaste jag sett. Nej men då tänker jag att så här, man måste ju testa hjälmen innan man använder någonting som ska skydda ditt kanske liv. Oh my god. Nej men gud. Och då tänkte jag bara, då får jag väl hoppa i sängen och se om den funkar. Och funkar den inte, då vet jag att då är den useless. Och funkar den, ja, då vet jag. Nej men gud. Två. Nej men gud. Ah, jag är jätterädd. Herregud. Vad är jag så rädd för? Okej, okay. Nu, nej men gud. Var livrädd. Och sen bara hoppar jag. Ah! Jag bara hoppar. Det kändes som att någon, alltså, boom, rakt in i min nacke, alltså. Aj, vänta. Nej, men gud. Nej, men gud. Nej, men gud. Alltså, den funkar ju verkligen. Ska folk ligga runt så här då på gatorna? Åh, herregud, vad sjukt. Jag måste ta bild på den där. Jag hade ju ingen aning om att det var en engångshjälm. Alltså, den är ju så godkänd. Men gud, det var som att någon sköt mig i huvudet alltså. Nej, nu har jag ju ingen hjälm. Så nu får jag ju köpa en till sån här. Så får jag ju testa den, att den också funkar. What's not enough for you is often just enough for me. That's the problem, I hate it. Was never up for flying off to live your crazy dreams. Why change it all just to be the sweet.